Hej och välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Almens Rekar där jag bjuder er på en del spelidéer. Idag ska vi kika på söndagens kupong på Europa-tipset. Till att börja med, det här inslaget är samarbete med Svenska Spel och Läktaren.se. På Läktaren.se kan ni ta del av dagliga speltips helt gratis, plus alla våra andelar till de olika spelen kommer att finnas där. Gårdagen, stryktipsförslaget som jag hade slutade med 12 rätt, där jag i sista stunden bytte kryss 2 i match Swansea Nottingham till ett kryss, och det efter att oddset på Swansea droppade rätt rejält när lagen kom, och det var precis det som jag var inne på i inspelningen, att det skulle ske en hel del ändringar. Dessvärre bommade jag spiken på Charlton mot Swindon, där Swindon tog ledningen med 2-0. Charlton kom i kapp till 2-2 men orkade inte vända hela vägen. Idag ska vi då kika på Europa-tipset, och vi börjar med FA-cup-matchen mellan Manchester United och Liverpool. Och de regerande ligamästaren Liverpool befinner sig i kris. Laget har inte vunnit en tävlingsmatch på de 6 senaste. Den sista segern kom faktiskt mot Aston Villas juniorlag i ligacupen. Och i den senaste ligamatchen föll man på hemmaplan med 0-1 mot Burnley. Och som jag ser det, lagets stora problem är givetvis att man har drabbats av en hel del skador i backlinjen, och man har tvingats att spela med Fabinho och Henderson i mittlåset. De här två spelarna har ju inte varit dåliga på något sätt, har klarat sig rätt så bra, men Liverpool tappar kraft på mitten när det gäller att vinna boll högt upp i plan. Dessutom Mohamed Salah och Mané, Firmino, det är tre spelare som man inte har gått att känna igen under de senaste veckorna. Manchester United är ett lag i harmoni. Man leder ligan trots att man spelmässigt inte övertygar, tycker jag. I de flesta matcherna har man fått faktiskt resultaten med sig. Nu gäller den här matchen FA-cupen, men det går självklart inte att blunda att Ole Gunnar Solskjær och Manchester United har funnit ett stabilitet i sitt spel. Hur dessa två lag kommer att ställa upp, det kan vi bara spekulera i. Men jag kan tänka mig faktiskt att båda ställer upp med sina bästa lag. Oavsett vad så tycker jag att United får gälla som favoriter i den här matchen. Och visst, det finns viss risk att Manchester United kanske vaskar den här matchen för att enbart kunna koncentrera sig på ligan. Hade det inte varit Liverpool på andra sidan så har jag faktiskt gått emot Manchester United på grund av det. Men här tror jag, som det ser ut just nu, och jag spelar in det här natten mot söndag, 1,6, nästan 1,7 miljoner i omsättning, och vi har alltså 38% på Manchester United, 29% på krysset och 33% på tvåan. Liverpool knappa favoriter hos Svenska Spel. Jag kommer att spika United. Jag har svårt att tänka mig att Liverpool helt plötsligt ska trycka på någon magisk knapp och allt ska fungera. Jag tycker inte att spelet fungerar överhuvudtaget. Och det finns en risk att vi får se samma uddlösa Liverpool ett tag till. Så jag
tar ställning i den här matchen och spikar Manchester United till just nu 38%. Vi tar oss till match nummer två. Även här gäller det FA-cupen och då är det Everton som tar emot Sheffield Wednesday. Och det är en intressant match på förhand. Dessvärre får vi inte se startelvorna här, men jag kan tänka mig att Everton kommer att rotera kraftigt i den här matchen. Everton har gjort det bra i ligan och ser vi på de fem senaste tävlingsmatcherna så hittar vi ändå två förluster. Dessutom hade laget problem i förra omgången av cupspelet där man besegrade Rotherham, men avgörandet kom faktiskt i förlängning. Sheffield United i sin tur fick ju inleda den här säsongen i Championship med minus 6 poäng och laget har haft svårt att hitta formen under hösten. Dock ser vi på lagets senaste fem matcherna i ligan så har man 3 segrar, en oavgjord och en förlust. Laget ligger näst sist i ligan, men upp till derby på säker mark är ju bara 3 poäng. Den stora frågan här är hur hårt kommer Sheffield att prioritera cupen med tanke på att laget har ett utsatt läge i ligan. Som sagt, nackdel att vi inte får se laguppställningen innan den här matchen. Jag tycker givetvis att Everton är ju favoriter, men att spika Everton till 85% är något jag inte tänker göra. Jag tar med mig det krysset också i den här matchen och hoppas på en liten skräll där. Vidare då till match nummer 3. Även här har vi FA Cup-matchen och i den här matchen får vi dock se startelvorna och här avgörs mycket när det gäller mitt sätt att bygga kupongen på. Just nu så har jag en spik 2 i den här matchen, men här kan vi se rotation ifrån båda lagen. Vi ska inte glömma bort att Brentford ligger i toppen av Championship och har en otroligt viktig match i veckan mot Swansea. Men samtidigt såg vi ju igår då ett Swansea som ställde upp med bra lag mot Nottingham, körde över Nottingham och vann den matchen. Återigen, i dagsläget har jag en 2 på Leicester, men skulle det bli så att Leicester kommer med sitt B-lag och Brentford kommer med ordinarie, ja, då kan det faktiskt vara läge att måla på i den här matchen. Match nummer 4, där har vi Fulham som tar emot Burnley och även här kommer vi att se lagen i den här matchen och här är det två lag som under den här säsongen har haft svårt att göra mål. Fulham har under några veckor spelat upp sig något efter en riktigt usel start på ligaspelet. Burnley sin tur skrällde i den senaste omgången när laget besegrade då självaste Liverpool på bortaplan. Här tror jag faktiskt att båda lagen vill satsa på cupen, men jag tror på en tight matchbild oavsett. Och i nuläget väljer jag att ta med mig alla tecken i den här matchen. Och ja, så kan det nog bli även när jag ser laguppställningarna. En hel gardering är någonting som kommer att följa med oavsett vad. Då rullar vi vidare match nummer 5 och då handlar det om italienska Serie A där vi har Genoa som tar emot Cagliari. Och här är det två lag som på papper är ungefär jämlika, men Cagliari är helt under isen. Senast lagen vann i ligan var i början på november då Sampdoria besegrades på hemmaplan.
Efter det har man alltså 11 raka matcher utan seger. Och senast laget tog poäng var faktiskt strax innan jul då man spelade oavgjort 1-1 mot Udinese. Hemmalaget har inte heller rosat marknaden den här säsongen. Laget har en poäng mer än Calgary, men lagets form tycker jag är klart bättre. Till den här matchen kommer laget bara med en förlust på de 5 senaste. Här kommer nog en hel del att spika hemmalaget, men jag tycker att man ska vara försiktig med det. Som sagt, på papper är det här 2 jämlika lag. Och Genoa har trots allt vunnit bara 3 matcher den här säsongen. Jag kommer att helgardera den här matchen och hoppas jobba in en 2a till just nu bara 16%. Vidare så rullar vi på med match nummer 6 där Parma tar emot Sampdoria. Och här har vi ett Parma som är helt under isen, kommer den här till den här matchen med 9 raka ligamatcher utan en enda seger. Och den senaste segern kom i slutet på november. I veckan åkte man dessutom ur kuppen där man föll på bortaplan mot Lazio. Den dåliga formen hos Parma har gjort att laget har hamnat näst sist i tabellen och den här säsongen har man vunnit endast 2 matcher. Dock ska det ändå sägas att man har kryssat i 7 av 18 matcher den här säsongen. Detsamma gäller egentligen Sampdoria. 9 förluster den här säsongen har laget noterats för. Dock har man 7 segrar och till den här matchen kommer laget med 2 segrar och 3 förluster på de 5 senaste. I den senaste omgången vände man underläget till seger på hemmaplan mot Udinese. Och det tycks att Claudio Ranieri har sagtligen börjat få ordning på detta Sampdoria. Jag litar inte Sampdoria helt. Trots hemmalagets usla form kommer jag att ta med krysset i den här matchen. Kryss 2 borde räcka långt. Vidare till match nummer 7 där Hellas Verona tar emot Napoli. Och det här är en lurig match. Jag har faktiskt inte råd att ta med alla tecken i den här matchen. Det kan vara aktuellt med en helgardering beroende på odds och streck i de övriga matcherna. Men här, Verona har hittills gjort det riktigt bra i ligan och ska inte räknas bort helt. Även om Napoli är självklart ett bättre fotbollslag på papper. Napoli förlorade i veckan Supercupen mot Juventus. Och den matchen kan faktiskt sitta i benen. Verona i sin tur kommer till den här matchen med 2 segrar, 2 förluster, 1 oavgjort i ligan. Laget ligger på en 9:e plats i tabellen och där någonstans lär man ju nog sluta. Man är nog för... Man kommer inte att räcka till att nå någon Europa-plats. Samtidigt är man ju för bra för att eventuellt blanda sig i någon bottenstrid. Napoli sin tur ligger på en 4:e plats i tabellen, dock med en match mindre spelat än de övriga topplagen. Laget har i ligan bara en förlust på de 5 senaste och i den senaste ligamatchen, ja då visade man upp allt man hade egentligen och körde över Fiorentina på hemmaplan med 6-0. I dagsläget har jag med mig kryss 2 i den här matchen. Över då till match nummer 8 där vi har Lazio som tar emot Sassuolo. Och här ser det ut som att Lazio kommer att sträckas på riktigt rejält. Just nu hela 73%. Vi ska komma ihåg det här är 7:an mot 8:an. Det här är ett Lazio som har 31 poäng och det är ett Sassuolo som har 30 poäng. Förvisso, om vi kollar på att, och jag tror att
att Lazio sträcker så pass också, tror jag att de flesta kollar bara på de här senaste 2, 3, 4 matcherna som Lazio har presterat. Och visst, det har sett bra ut, absolut. Man besegrade Roma med 3-0. Även stabil insats i veckan mot Parma med seger 2-1 i kuppen. Samtidigt så kanske folk också kollar på att Sassuolo har ju tappat formen helt. Men vi ska inte glömma bort att Sassuolo, när allt stämmer, kan slå vilket lag som helst. Man var under hösten tillsammans med Milan obesegrade i ligan, men man tappade formen helt enkelt, och jag rekade Sassuolo i den förra omgången mot Parma. Jag trodde att man skulle hitta tillbaka till vinnarspåret. Det blev bara 1-1 i den matchen. Lazio, självklart, som jag varit inne på, är ju i en bra form. Men Lazio är också ett lag som helt plötsligt kan svara för usla insatser. Jag vågar inte lita helt och hållet på Lazio. Jag tror att Sassuolo kan åtminstone plocka med sig en pinne från den här matchen. Etta kris i match nummer 8. Vidare då till spanska La Liga, där vi har Atletico de Madrid som tar emot Valencia. Och här ska jag inte stanna allt för länge. Valencia har varit riktigt dåliga i början på säsongen, har hittat någon slags form och vunnit några matcher här på slutet, både i ligan och cupen. Men med tanke på att vi har ett Atletico de Madrid som går för ligaseger, så tror jag inte att Valencia kommer att räcka till i den här matchen. Trots att Atletico de Madrid kommer att sträckas hårt, kommer jag att spika hemmalaget. Vi rullar vidare och tar oss till match nummer 10, där Celta Vigo tar emot Eibar. Och det här är ett intressant match där vi har två lag med dålig form. Celta Vigo kommer till den här matchen med 3 raka förluster i ligan. Dessutom däremellan har man åkt ur cupen, och det mot Ibiza. Det ska dock sägas att laget hade en fin period i ligan under december månad, där man hade 6 raka matcher utan förlust. Men efter förlusten mot Real Madrid har laget tappat formen. 5-2 förlust mot Ibiza, 4-0 mot Villarreal och senast då förlust mot Real Betis med 2-1. Eibar då, ja, de är ungefär lika dåliga. 2 raka förluster i ligan, och i förra veckan åkte laget ur cupen mot Navalcarnero, ett lag som spelar i den tredje divisionen i Spanien. Laget har vunnit endast 4 gånger den här säsongen. Jag kommer att gardera den här matchen, då jag inte litar på Celta Vigo helt och hållet. Men skulle det bli som så att Celta Vigo går ner i procent, eller att oddset sjunker, så kan jag faktiskt tänka mig att spika Celta Vigo mot Eibar. Över då till nästa intressanta match, och då är vi framme match nummer 11 och den franska Ligue 1, där vi har spännande toppmöte där hemmalaget Rennes tar emot Lille. Bortalaget Lille ligger på en andra plats i tabellen och är 3 poäng efter Paris Saint-Germain i tabellen. Till den här matchen kommer laget med en förlust på de 5 senaste. Laget har presterat bra fotboll både borta och hemma den här säsongen. Sammanlagt har man 2 förluster i ligan och är faktiskt näst bäst defensivt med endast 15 insläppta mål. Bara PSG har släppt in färre mål den här säsongen. Hemmalaget i sin tur har gått som tåget efter gruppspelet i Champions League. Till den här matchen kommer laget med 3 segrar och 2 oavgjorda på de 5 senaste. Precis som Lille
så är Ren bra defensivt och här kan vi nog räkna med en målsnål match. Krysset i den här matchen ligger bra till hands. Men jag kommer att plocka med alla tecken i match nummer 11. Vi rullar vidare då till match nummer 12 där vi har Hoffenheim som tar emot Köln. Och jag ska villigt erkänna att jag har gått fram och tillbaka i den här matchen. När jag såg kupongen, första tecken, jag plitade ner var en etta. Jag tänkte spika hemmalaget, men med tanke på att jag har gått på några översträckade favoriter så måste man ju hitta någonstans eventuella möjligheter till skrällar. Och Hoffenheim är ju bättre lag än Köln, det råder inget tvivel om det. Men man ska komma ihåg att det skiljer bara 4 poäng i tabellen. Och Hoffenheim, ja, de har inte visat någon vidare form under den här säsongen. Hemmalaget kommer till den här matchen med 2 segrar, 2 förluster och en oavgjord. Och jag tycker inte att Hoffenheim har kommit upp i nivå som man borde. Framförallt, det här är ett lag som har tagit sig till Europa League-gruppspel där man också var obesegrade genom gruppspelet. Så det finns ju kvalitet i detta Hoffenheim. Köln i sin tur ligger på en 16:e plats i tabellen med 15 poäng. Laget har vunnit bara 3 av sina 17 matcher och har stora problem med målskyttet. Jag tror inte att Köln vinner den här matchen och i bästa fall kan man få med sig en poäng. Nu till den sista matchen. Då handlar det om holländska ligan där Feyenoord tar emot AZ Alkmaar. Jag ska villigt erkänna det holländska ligan är ju inte någonting jag följer slaviskt. Det här är 2 topplag, 4:an mot 5:an. Det här tycker jag är en öppen match, ser vi på oddsen. Just nu så är ju Feyenoord knappa favoriter men sträckas faktiskt upp till 47%. Jag var inne lite på att plocka bort Feyenoord i den här matchen och det kan fortfarande bli så. Men i nuvarande nuläget så har jag alla tecken med mig. Systemet i sin helhet då, 4 hela och 6 halvor. Kostar 5184 kronor. Det kommer att finnas andelar att köpa hos läktaren.se för 200 kronor stick. Vi ska snabbt också kika på dagens topptipset som skiljer sig lite grann i jämförelse med själva Europa-tipset. Gårdagens förslag satt 8 rätt men dessvärre dålig utdelning. Som ni ser så här är det ju då att jag går på Everton. Att de vinner och spikar Everton. Jag tar med mig kryss 2 i Napoli och 1 kryss i Lazio-matchen. Och i övrigt är det ju hel garderingen som gäller. 972 kronor kostar det förslaget. Och hoppas att det blir bättre utdelning än de senaste dagarna på topptipset. Det var allt jag hade för den här gången. Jag får önska er lycka till med era spel och på återseende igen imorgon. Hej hej!